Och bästa hejaklacken har du med det här också. Ja, verkligen. Den första gången i vinnarcirkeln för honom. Så att det passar ju bra. Vad härligt. Vilket härligt år du och Loaded Maria har haft. Ja, vilken stabil häst. Alltså, hon har kvalat in till alla tre finalerna vi har försökt på. Och det är riktigt starkt gjort. Hur bra blev det idag för er del? Nej, det var inte så bra. Nej. Jag tänker på dina taktiska val. Hur tänkte du? Nej, men från start så var det ju att försöka ha så mycket fart som möjligt när bilen släpper för att kunna hålla Florist rygg. Och sen hamnar vi ju andra utvändigt, och visst, andra utvändigt är bra. Däremot så kanske det inte var den ryggen jag ville ha i det läget. Så att jag hade väl som sagt tanke på att gå fram i dödens. Men jag väntade tills jag såg att bärgaren kom, och då var det bara glida fram, och så var det bara släppa ner bärgaren snällt. Och för där visste man ju att man hade en bra rygg, och då var det bara sitta där till upploppet. Så att det var ju perfekt. Över mållinjen, segergesten, är det för henne eller för att loppet blev som det blev? Nej, det är väl för henne. Alltså, det är ju alltid svårt att ta sig vidare till finaler. Det är nervöst innan och sådär. Nu har inte hon startat sin derbystot. Jag har väl känslan av att hon skulle vara bättre om jag tog det lugnt däremellan än att starta. Och så när hon går ut och vinner försök igen, då man blir extra glad. Var det någon, alltså, hur gick tankarna i och med att tävlingsuppehållet hade varit så pass länge som hade varit då? Så vi var inne och körde ett jobb på Eskilstuna förra veckan, och det var jag jättenöjd med. Men 22-6 sådär, det ska hon ju göra ganska lätt. Men jag var nöjd, så att jag tänkte väl att formen skulle vara tillräckligt bra i alla fall. Hur känns det i övrigt i stallet? Det känns väl bra. Nu är vi inne i en bra period, så att nu har vi kört in nästan 1 miljon på en månad. Så att nu är vi inne i en väldigt bra period, så nu känns det extra bra. Fortsätt så. Grattis. Tack. Säger vi till Marcus B. Svedberg, som både tränar och kör Loaded Maria.